Tja, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska vi testa öl? Borde inte passa dig in och vidare. Nej. Men det smäller man får ta ibland. Ja, vad snygg flaskburk. Så är det. Aha. Vi har ju testat den tidigare när Pet som var nere. Då var det den som hette, den varianten som hette Nelson. Jag minns inte. Nu har vi en... Ja, jag skiter där. Nu ska vi testa den Copenhagen i alla fall då. Den kollar med polska pinta och toöl, helt sonika, 6,5%, en halv liter spangare. Jag har köpt den för 40 pengar via den här specialgruppen som jag tjatar om hela tiden. Läs texten, står på min fusklapp, då gör jag det. För jag kan nästan läsa. Welcome to our hobby travel agency. How about... tjena. How about... det kanske skulle funka. Ja. How about city break in Copenhagen and cooperation with the famous Toöl? If you are up for it, we introduce you to our new IPA hopped with varieties from New Zealand. The Bruce gives you ripe tropical fruits and lemon zest flavors. Nelson Sauvignon brings the notes of grapes and white fruits and Motueka fresh lime. Bra, nya zeeländska humlesorterna är ju ganska runda och sköna i smaken, ofta jättegoda. Det kallas således för nya zeeländsk IPA där. Jag ger inte dig några stora mängder här, inte för du kan ju inte hålla dig lugn om du får för mycket. Så att... Nej, just det, men jag är wild and crazy här. Nej, det är helt enkelt för att det är inte hennes favoritstil, hon kommer förmodligen inte uppskatta den här någon vidare. Nej, men då börjar jag med till dig. Ja, det är sant. Ställ ner den där, den syns. Japp. Gult, snyggt, bra skum. Ja. Ganska poröst skum, säger man poröst skum. Som jag sa, som grädde uppe på. Ja, lite så. När jag sa att nyzeeländska var ganska runda i doften och smaken och så här tyder det inte på det. Här tyckte jag det var väldigt vita zestbeskan som kom i snoken. Fast det luktar gott, tycker jag. Det luktar väldigt gott. Nästan apelsinzest. Ja, eller grape nästan kanske. Ja, och det stod väl också att någon av de här var lite grape. Va? Mm. Så du har helt rätt. Jag lyssnar. In här, ut här. Ja, ja, ungefär så. Nej, men skål. Skål. Mm. Och det stämmer inte alls med det jag sa, att de var runda i tonerna. De var, kanske är där många, men här blir det ganska främt och bitterbäst. Precis som jag sa med det här vita zestiga, inte zestiga, det här vita innanför citrusen. Den vita kommer nästan lite fram här. Det är nästan lite nötigt, men det kan väl bero på vad jag har ätit i munnen. Men jag tycker nästan att jag får lite nötig smak. Jaså, det vet jag inte. Nej, men det kanske är för att jag har ätit hallon innan. Jag vet inte. Jag känner mig inga nötter. Nej, det var jag som är nötter. Den är trevlig. Den förra jag drack, som jag nu har glömt namnet på, om det var Nelson eller vad den hette. Den gav vi väl 5 i alla fall, för den hade, tror jag. Den här kommer inte upp i det, för mig. Ankeuppsnittet ligger på 3,96. Jag ska kolla, hade jag några vänner som hade gjort den? Johan, checkade in den på 4. Kristoffer Elenström, 3,75. Johan, samma där, 4. Patrik Boväng, håll checkade in den på 4,10. Gul, hazy, bra skumkrona, doft av blommig humle. Ja, smak av tallbar och tropiska frukter, bra bäska, bra kolsyra, fyllig, det var jag som läste fel. Jag kan hålla med honom lite där, dock tycker jag att just blommiga humlen är inte riktigt det där och tallbaren är inte, eller de tropiska frukttallbaren är där men inte de tropiska frukterna så mycket. Det, utan det är mera bäskan som är påtaglig här. Jag tycker att det tropiska och blommigheten inte riktigt det där, utan mer åt det bäska hållet. Bra eller dåligt, oklart. Den har ju sämre snitt än den förra och jag tycker inte den här är lika bra. 4 ganska rimligt kanske, inte för dig. Fast jag är väl
Nu får jag. Jag tyckte inte den var så bäst. Det var inte så här som man känner att det svider här som du har gjort på en del som jag tycker jag har druckit. Nej, då tycker vi lite olika, för jag tycker den är ganska bäsk. Bitterbäsk. Ja, fast det är ändå inte så det är runt här, utan den känns mer... Ja, nej, men det är sant. Ja, det är inte samma som du känner... Nej, men det är sant. Ja. Jag tyckte inte det var så. Nej. Nej, men jag, 3,96 är ju antrappsnittet och 4 är väl sådär, och mina vänner var på 4 också, och jag tror också jag hamnar där. Ja, men jag hamnar ungefär på den som den är där. 3, 8. Nu ska du ge fan ner den där katten. Ja, nej, men vi kör det helt enkelt. Den 4, det är ju en trevlig öl, det är inga konstigheter. En polack för 40 spänn dessutom, det är bra pengar. Tja! Thank you.